Allt fler cyklar på Öland. Gör det enkelt för dig och hyr cykel på Ölands cykeluthyrning med cyklar i både Mörbylånga och Borgholm. Företaget drivs av den erfarna cyklisten Gunnar Kvarnbäck som vi här träffar i den vackert belägna trädgården vid Mörbylånga gamla järnvägsstation. Ja, jag har ju ungefär 200 cyklar sammanlagt plus en hel del olika cykeltillbehör. Och jag har ett väldigt brett sortiment kan man säga. Det är 17 olika huvudprodukter kan man säga bland cyklarna. Det är så här att man kan ju boka cykel på nätet. Man kan både boka och betala där nu. Men om man kan säga att majoriteten har väl redan bestämt sig när de kommer hit. Men om de inte har bestämt sig så visar jag upp. Jag har liksom de olika varianterna stående här. Ja, vi har ju elcykel här. Man kan köra ungefär 40 km om man är ungefär av min vikt. Sen har vi mountainbike här om man vill köra lite hårdare leder. Till exempel en sväng ut på Alvaret. Off track. Vi har touringcyklar här. Som är ett väldigt bra alternativ om man vill cykla lite längre. De som är ute på liksom veckoturer eller några 3-4 dagars turer och ska köra kanske till Udden och köra runt lite, där brukar jag rekommendera. Sen har vi vanliga standard, treväxlade standardcyklar, dammodell, herrmodell. Alltså om man kanske bor på ett ställe och ska bara cykla runt lite grann i närheten, men en del tar även såna här för långturer faktiskt. Så har vi racercykel här om man vill cykla fort. Många växlar, tunna däck. Man har boxstyre så att det inte blir så stort vindfång. Sen har vi tandem. Om man till exempel har en dejt, ska träffas första gången, då brukar jag rekommendera en tandemcykel. Då sätts man på lite hårdare prov än om man bara ska går runt här i Mörbylånga. Ja, sen har jag ett antal olika modeller av barncyklar. Jag cyklade mycket redan som barn faktiskt. Jag hade en kusin som bodde hos min familj. Och vi cyklade ibland från Strängnäs till Enköping, Strängnäs till Mariefred. Och vi var väl bara 9-10 år då. Och då cyklade vi fram och tillbaka. Så det kunde bli 60 km på en dag. Så det var inte så illa för några 10-åringar. Sen när jag bodde i Stockholm var jag ju nästan enda på 60-talet som cyklade i stadstrafiken där. Men jag kände en viss tjusning med detta. Att tävla lite grann med bilarna. Det var ju sådana bilköer. Man kom ju ofta fram snabbare på cykel. Hade jag en gård här på Öland i 23 år utanför Köpingsvik. Och där började jag hyra ut cyklar. Jag cyklade även med min son under den tiden ifrån Gibraltar och hem till Köpingsvik. Så det var en fantastisk upplevelse. 480 mil cyklar vi då. Då får man lite perspektiv på hur det är att cykla i olika områden. Och då tyckte jag att Öland passar ju verkligen väldigt bra för att cykla. Det var inte alla ställen vi körde igenom som jag tycker passar så bra som Öland gör. Ja, jag tycker att man ska kunna bjuda på lite trevlig omgivning så att man ska känna att det är ett trevligt ställe att komma till. Man kan slå sig ner där i trädgårdsmöblerna och ta en fika eller när man väntar på att det ska bli ledigt om det är kö. Sen försöker jag få till lite, här har jag vinranker, lavendel som inte har kommit så långt i år. Jag har planterat lite fruktträd, svarta vinbär. Jag har komposter där. Så jag försöker att ta tillvara på saker och ting.